En sak som slog mig, Robban, du sa det här med en tidsresa på 25 år. Det hade varit intressant, inte bara det skälet ska jag säga faktiskt. Eller kanske inte alls så intressant, jag vet inte. Men hur som helst så tänkte jag, för Annie Machen eller vad hon nu hette, som pratade tidigare idag, hon som var tidigare underrättelsetjänstmänniska på MI5, hon var ju en visselblåsare från 90-talet. Och 90-talet, det var faktiskt 25 år sedan. Men det har ju inte hänt speciellt mycket sedan dess. Medvetandet eller reaktionen runt det som hände henne då när hon valde att stiga fram och berätta om det, den brottslighet som hon såg inom sin myndighet och det som Snowden har gjort alldeles nyligt. Där har det ju inte hänt så himla mycket. Så att en tidsresa om 25 år... kommer det se likadant ut? Ja, det är ju svårt att säga såklart. Men tittar man tillbaka 25 år så ser det inte jag någon större skillnad mot hur man reagerar idag. Mot Snowden i det här fallet. Du kan väl kommentera det, Robban? Men om vi bara rör oss i den här ganska i närtid. Jag menar, vi som håller på med säkerhet och tycker det här med personlig integritet och sånt där är viktigt. Vi står ju och vill bara trycka t-shirts som det står, vad var det vi sa på? Liksom, och gå och slå folk på näsan och säga, hallå, liksom, fattar ni nu vad vi har snackat om i alla år? Och då är det bara det här att vi kommer fram massor med nyheter de senaste 1,5 åren. Hade man sagt någonting av de här grejerna som faktiskt kom fram i det här som släpptes i samband med Snowden, kom ut och släppte all information. Hade man sagt det i april 2013? Då hade ju folk sett den största foliehatten på någonsin och tyckte att du är helt paranoid och dum huvudet. Och sen så efter det, liksom en månad senare, sen så när det här har portionerats ut i olika stora mängder, så säger folk, ja, okej, okay, oj, ja. Men det som är mest skrämmande är ju så att säga, nu har vi den här lilla tidsresan fram och tillbaka här på bara 1 år eller 1,5, 2 år. Så är det så att, ja, men har det gjort så stor skillnad? Liksom? Har vi fått några nya förändringar och underrättelsetjänster och säkerhetstjänster? Har det blivit några stora förändringar i lagstiftning? Har det blivit några stora policyändringar på lokal nivå, global nivå, på EU-nivå i USA eller någon annanstans? Nej. Har gemene man, har de skärpt till sig? Tycker man det här är viktigt? Ja, alla har ju haft chansen att bli mer informerade. Det har ju varit krigsstora rubriker i tidningarna under ett års tid när det här var som mest intressant när man pumpade ut här. Alla somnar om och tittar på söta katter igen liksom, på något sätt. Så att den här lilla tidsresan som vi har gjort, och det här som vi har gjort den här tiden. På något sätt så blir man, det är dystopi liksom, på något sätt här. Men om vi hade tittat under längre perspektiv på det här från 90-talet och så, har vi lärt oss någonting mer på det? Kanske inte heller, men det är väl mer tillbaka till hur människan funkar. Vad behöver vi veta för att verkligen ta till oss saker och ting? Den är klart intressant. Och då är vi inne på mer mjuka frågor om mänskliga beteendevetenskap och psykologi och sånt. Jag håller med dig faktiskt. Och jag har en fråga, en kommentar till Amelia också. För du var på och besökte oss på RIPE-mötet. Våran del av världens register internet. Nu är jag helt snurrig i huvudet, men hur som helst. Du var besökte den internationella konferensen som hos den organisationen som delar ut IP-adresser i våran del av världen. Och det som du tryckte på där, det var just det med gräsrotsnivån. Alltså om det är så att man som medborgare vill påverka ett skeende så måste man börja någonstans. Och du sa även här nu att man kan vända sig till sin kommun. Men då känns det ändå på något sätt som att det är liksom kardinalfel. Man för 25 år sedan hade det här problemet och vi hade den här visselblåsaren. Annie som berättar om det i morse och så har det gått 25 år och fortfarande, vi är medvetna om detta verkar ju ha ökat hos oss medborgare trots allt. Vi vet ju att vi är övervakade, vi ser problemställningarna, vi vet att det pågår massa datainsamling och så vidare. Men samtidigt så på något sätt så finns inte verktygen för att vi verkligen ska kunna nå dem som vi borde kunna påverka. Som faktiskt är där och bestämmer hur det ska se ut i slutändan. Alltså så här, hur många i det här rummet har koll på vad deras kommun har köpt för filtermjukvara till sitt bibliotek? Vi vet redan att Karlstad kommun till exempel är kund hos NetClean som hotar journalister och regimkritiker i Turkiet. Därför att NetClean skriver det på sin hemsida. De har fått ett positivt utlåtande från Karlstads IT-chef.
Hur kan det komma sig att Karlstad kommuns invånare betalar pengar till ett företag som har fått journalister i Turkiet att bli dödsrädda och tänka att de kanske måste gå i exil? Varför bidrar Karlstads invånare till den utvecklingen i Turkiet? Och är det någon som har frågat Karlstads invånare om de vill bidra till det eller givit dem ett verktyg att se att det förhåller sig på det sättet? Att vi har haft väldigt, även om man kan prata om det så här, vad, ja, vi behöver till exempel standardisering. Vilka är det som standardiserar? Det är klart att du åker på ITF-möten, vadå, 2 gånger per år, men jag gör inte det. Vad har jag liksom för möjlighet att påverka vad som händer i ITF eller ens i RIPE? Eller EU-kommissionen, att jag har suttit i EU-parlamentet och gjort, härjat en massa saker och gjort en massa saker som jag tycker att folk borde granska mycket mer. Men i slutändan så förstår jag ju förstås att jag var ganska onåbar för majoriteten av de 500 miljoner medborgare för vilka jag utövade makt. Och vi har nu försökt se om det går att få hit någon politisk beslutsfattare från regeringen hit, och de kommer inte. Så vi måste hitta sätt att göra det här till typ kommunpolitik. Karlstad kommun, varför betalar ni pengar till NetClean? Varför låter ni turkiska journalister svettas i blod och tårar? Varför bidrar ni till det här? Kan vi få det att förändras? Och hur kan vi hjälpa medborgare i Karlstad kommun att påverka sina kommunpolitiker att göra ansvarstagande val, inte bara för Karlstad utan för hela världen? Och jag tror att kan man få den diskussionen att hända, då kan man rimligtvis också påverka, i alla fall så småningom, det som händer i både EU och Sverige. Precis, så egentligen så det handlar ju väldigt mycket om politik, och det handlar om nåbarhet i beslutsfattare, och det handlar om medvetande hos oss konsumenter och medborgare. Men sen så måste man ju liksom veta hur man går tillväga, och det här är ju ganska svårt, och jag tycker också det är en bra idé kanske att börja hos sin kommun. Men å ena sidan så jag tänkte också på det som du nämnde, Simone, det här med big data, att det är ju massa saker och ting som vi gör på nätet som vi tycker är förhållandevis oförargligt i det vi gör i dagligdags. Jag har själv suttit och laddat upp en del bilder på Facebook från de olika paneldebatterna med ytterst goda intentioner om att sprida roliga saker som vi gör här på internetdagarna. Men det är klart att i sitt sammanhang så kan det bli massa andra saker som kan tolkas i statistik och så vidare. Men innebär att vi måste sluta, eller ska sluta, eller borde sluta använda Facebook? Jag vet att några, jag vet inte just här i salen kanske, men det finns en och annan som jag hört som faktiskt inte använder Facebook. Nu tar jag Facebook som exempel. Det finns en massa andra sociala medier som har motsvarande problemställningar eller utmaningar, om man så säger. Men är det dit det slutar, att vi som konsument, vi får välja liksom, okej, vi vill inte vara med, vi vill inte få våra data insamlat, vi vill inte vara med i den statistiken som sen kan härleda till någonting. Och då får vi helt enkelt lägga av. Men det, jag vet inte, hur ser du på det som forskar inom området? Jag själv är inte med i sociala medier, Facebook, Twitter eller vad som helst. Ja. Men jag förstår att det kan vara problem. Jag ser redan att det är problem att inte använda molntjänster om man är del av ett projekt, kanske med andra europeiska partner som vill använda Word on Drive eller Google Docs, att man kan inte alltid påverka och säga eller hänvisa att det finns problem. Men minst försöker jag ser också många problem som finns i skolan, ja i Karlstad. Har jag haft många diskussioner med rektorer och också Karlstad kommun, hur de använder molntjänster eller publicerar bilder av barn på internet eller planerar att göra så, och också software som Unicum som var minst några år sedan inte säker och har sparat mycket känsliga uppgifter om etnisk bakgrund av barn som var, kunde man se, ja, till exempel några år sedan kunde jag locka in och sen se alla andra barn i Karlstad som får hemspråkundervisning på tyska, så jag antar man kan också se det på en annan språk, så det var helt osäker. Minst har man där förbättrat det, men ändå finns många problem, att det finns inte förståelse, till exempel med användning av molntjänster fick vi från samförälder också förfrågan om det är okej, om barn använder nu Word on Drive, det är enklare att spara dokumenter där, och ja, vi ska säga att det är okej. Så ja, har man också inte förstått att konsekvenser för personlig integritet för barn, att Microsoft kan profilera barn och
hur de har performance i skolan och kanske spara för några tid. Och det är viktigt att man tittar på privacy policy. Så jag tror att saknas förståelse vad det är konsekvenser ofta. Så det är enkelt att använda någonting, men det är inte genomtänkt. Det är min erfarenhet. Ja. För det första så ska jag vända mig till publiken. Ni får vifta om det är någon som har en fråga. Lars har mikrofonen där. Kom igen nu. Ni har en fråga där. Två frågor till mig. Hej, jag heter Gitta. Jag undrar lite om Internet of Things. Vi är många som vill vara med och bidra med våra data för att vi ska få en hållbar utveckling. Men hur ska vi kunna... Det är naivt att säga att vi ska vara säkra, men hur ska vi överhuvudtaget få någon känsla för att vi bidrar till en hållbar utveckling och inte till en affärsidé för något företag som inte vi vet? Patrik? Jag hörde inte exakt frågan, men det handlade om Internet of Things och hur man ska hantera att de här sakerna lagrar sin information i molnet ofta. Ja, ett av problemen med alla saker i dagens Internet of Things är just att de lagrar sitt data i leverantörens molntjänster. Man vet ju inte alls hur det datat skyddas. Utan jag tror att framtidens Internet of Things kommer att tvingas använda standards och dataformat som gör att man själv har kontroll över datat. För annars kommer det inte nå de breda massorna om man inte vet vart informationen tar vägen. Om jag får skarva på lite grann det som Patrik säger. Jag håller helt och hållet med att vi har ett problem. Vem äger datan? Om vi tar i dagsläget. Vi har ju smarta elmätare och saker tar sig in den vägen. Äger du den informationen? Äger ett elbolag den? Eller är det någon annan som äger? Det finns en massa utredningar om det där. Men det är inte helt klargjort. Och det finns en massa diskussion om egentligen vem som har ansvar för vilken del av i den här kedjan. För det är oftast många som inblandar det. Men tillbaka till det här med internet och things och sådär. Det är inte bara backend som är ett problem. Utan det är ju här också även alla de här prylarna. Det här är ju oftast små prylar. Du ska sitta en massa mjukvara och IP-adresser lite här och där. Och det här är ju saker och ting som måste vara billiga. För att man ska massproducera så det ska ju verkligen vara överallt. Och billig och säker och bra är ju oftast någonting som är motsatsförhållanden. Lika så att det ska vara något som är underhållbart över tid. Och lika så att man kanske ska faktiskt någon ska ha ansträngt och gjort något som att grundskydd och bra grundsäkerhet. Både för att du ska behålla systemintegriteten och skydda själva pjöpen, själva grejen, här Internet of Things-mackapären. Men också den data som behandlas där i. Och då kan det ju vara personuppgifter eller annat. Så att det finns ju ett antal av de här grundläggande grejerna som måste vara på plats. För att man först ska få en bra grundinfrastruktur med de här grejerna. Och sen så kunna förvalta det över tid. Hur ska man till exempel, finns det någon slags internet patch eller så här Microsoft Patch Tuesday för alla de här prylarna så att en gång i månaden man kan patcha dem här? Nej, antagligen så finns det inte ens tillräckligt mycket minne i dem så du kan stoppa in ny programvara i dem samtidigt och hålla på och bota om och grejer och sånt där. Så det finns ju mycket av de här grundläggande problemen som vi på något sätt har löst och jobbar med kontors-IT om vi pratar om det. Men som inte finns i de här industriella tillämpningarna eller när vi ska ha väldigt små prylar som ska vara billiga och så. Så de bitarna måste ju lösas också. Så både de som sitter ute men också backen som Patrik var inne på. Karl-Arne Johannesson, konsult inom informationssäkerhet. Jag funderar på det här med att vi är oförsiktiga på nätet och kopplingen till big data. Är det inte ofta beroende på att man får en ganska långsam respons på det data som samlas in, att det kommer tillbaks i någon förädlad form som kommer att omge mig men jag inte kommer att se något år senare liknande en successiv kartläggning som gör att jag inte störs av det men jag kommer att bli kontrollerad. Jag har ett eget tema på att den som vet mer om mig än vad jag vet själv har kontroll över mig. Kommentar. Det är att göra en förenkling och säga att Facebook samlar in väldigt mycket data. Ja, det gör de, men det gör alla andra webbsajter på nätet också. Om man surfar till stora mediesajter idag så finns det inte bara en, två, tre utan kanske 10 olika statistikinsamlingstjänster som samlar in metadata om dig. Och de finns inte bara på en sajt, de finns på alla sajter och överlappar ganska grovt. Så
den analysen och statistiken tar aldrig du del av, utan det är ju andra återförsäljare av data som kommer att förädla och sälja den informationen till andra. Och lära sig väldigt mycket om, kanske inte specifikt dig, men väldigt mycket om din typ av person. Så jag tror att Simone var inne på det här i sin presentation också, att det handlar inte bara om kontroll över individer, utan det handlar också om kontroller över grupper. Till exempel när jag börjar särbehandlas för att jag är en kvinna mellan 25 och 30 som bor i Lund och har tidigare bott i Bryssel, och då får särskilda, liksom får särskilda påtryckningar på grund av att jag tillhör specifikt den här gruppen och blir stereotypiserad. Och här kan man tänka sig liksom tonåringar som blir stereotypiserade på grund av vad deras föräldrar gör, eller föräldrar som mottar vissa typer av information för att deras barn har ett visst umgänge i skolan och sådana grejer. Och det är ju bland annat den typen av stereotypisering som EU har försökt titta på och någonstans lagstifta om i sitt dataskyddspaket. Och det är en jätteviktig lagstiftning som EU föreslog i januari 2012. Svenska regeringen har inte varit den mest positiva av de regeringarna i Europa som har behandlat förslaget. Men är man väldigt intresserad av specifikt det här problemet med hur vi skyddar den individuella autonomin, då skulle jag rekommendera att man faktiskt tittar mer på dataskyddspaketet från EU och de olika regler som kommissionen har föreslagit för att bland annat också faktiskt klargöra det här med ägande av information och vad som händer med det. Det är en jätteviktig lagstiftning och vi behöver verkligen mer diskussioner på alla nivåer i samhället om vad den lagstiftningen innebär. Bara också för att knyta an till, som Patrik var inne på här förut, vi surfar till olika ställen och lämnar spår efter oss och sånt där. Men vi lever ju en app-ekonomi och en app-värld också. Det är samma företag som håller på och gör massa analys och kollar hur vi beter oss och vilka delar som man används av på en webbplats och ser de här används mycket, de här används inte och sånt där, för statistik och profilering. Det finns ju även sånt i appar. Det är en sån där sak man inte får glömma. Att det både en och två och tre sådana här brukar vara inkompilerade i olika appar. Så det är bara som ett litet stickspår. Så det här är ju dels tekniska problem, men också som Amelia var inne på, det är både politik och policyproblem. Så att man har hela stacken med grejer. Ja, och som jag har sagt, huvudproblem är att man kan få mer information som kanske individ själv vet inte om sig själv. Till exempel preferenser eller sexuell orientering. Så någonting mycket känsligt som man vill inte publicera. Och andra huvudproblem är också att man kan också, som Amelia också har betonat, få mer information av grupp av människor, till exempel politisk debatt eller demokratiseringsprocess. Och att staten kan också i länder, var vi har demokratiseringsprocess igång, vet några dagar innan en demonstration eller politisk Versammlung att någonting kommer att hända, bara genom att utvärdera Big Data. Och jag tror det är också farligt för demokrati. Jag heter Ylva Hambreus Björling och jag är inne lite på samma spår. Och jag uppfattar faktiskt att vi går från att kanske vara kunder, om jag tar två exempel, Facebook och LinkedIn, till att själva vara produkten. Och för jag, från att börja med att ladda upp och ha trevligt och sådär, så helt plötsligt så får ju jag propåer, eller i LinkedIn-fallet, det börjar liksom leva av sig självt. Då får bekantas bekanta information om att jag är intresserad av dem, och jag har minsann inte skickat mejlen. Så att de här börjar ju ta över och leva själva. Och jag vet att när mina barn var små, vilket faktiskt var på förra årtusendet, så frågade jag i min matvarubutik, ni som loggar all min information, kan inte jag få ut statistik på vad jag handlar varje år? Så kan jag kolla hur mycket glass ungarna äter, till exempel. Men det fick jag inte. Men från samma butik idag får reklam, så är ju den personifierad. Så bevisligen gör man den här analysen själv, och idag verkar lagstiftningen då ha förändrats. Så att hur mycket ska man ta sig akt för att gå från att vara kunden till att bli produkten?
en snabb kommentar på det där. Förutom det här med att du kan få skräddarsydd reklam, den här informationen används ju väldigt mycket annat också. Om vi tar just exemplet med dagligvaruhandeln eller någonting sånt där. De har ju det till sin forecasting och sånt där också, se vad som ska ut i vissa butiker och grejer. Så att information är ju det som är de nya grundämnena. Det är ju det som faktiskt är värdefullt, så man kan göra saker. Man kan göra så väldigt mycket av olika. Det är ju inte bara marknadsföring och reklam, men även massa annat för logistik och sånt där. Så att det har ju ett stort värde. Och du har ju den här asymmetrin, informationsasymmetrin. De som sitter på information har ju fördelen och som kan bestämma vad du får göra med den. Och det är ju ingen orimlig förfråga som du har att säga, jag vill ha ut statistiken och det kan vara bara för mig. Men det låg ju inte i deras intresse, och det var antagligen behäftat med en massa utvecklingskostnader och grejer, så det var helt ointressant. Men samma information var jättevärdefullt för dem. Jag tänkte en kommentar bara. Jag tänkte, i tidigare paneldebatt om nätneutralitet så pratade vi jättemycket om valfrihet. Att vi som medborgare och konsumenter ska kunna välja de tjänster vi vill ha. Liksom. Och det ska stimulera dels oss själva såklart att få det vi vill ha och behöver. Men också främja innovation och så vidare. Men i det här sammanhanget borde vi också prata om valfrihet. Att jag som konsument faktiskt väljer. Jag vill inte nog att jag vill välja min tjänst så att säga. Jag vill ha den tjänsten och jag vill inte att den ska blockeras eller förhindras på något sätt. Men jag vill också välja utformningen av tjänsten, nämligen att det data som jag där är mitt. Och det finns ingen. Alltså den valfrihetsdimensionen borde också finnas med, tycker jag. Ja, det bara slog mig nu när vi diskuterade valfrihet förra gången. Att man till exempel inom om man tar Facebook som exempel, eller LinkedIn som Ylva nämnde. Att man säger så, okej, fine, men jag vill ha den här nivån, eller vad man nu vill kalla det för, av dataskydd vill jag ha för den här tjänsten. Och finns inte den tjänsten och kanske kan poppa upp andra tjänster som kan erbjuda det istället, och då har vi konkurrens även där. Så jag vet inte, det var bara en dimension som jag tänkte på när vi diskuterade just det. Så EU har ju för det första så är det lite konstigt att du inte får registerutdrag, för du har en lagstadgad rätt att få registerutdrag. Om de samlar in personuppgifter om dig. Och de ska svara inom 30 dagar. Och det här har du haft som rättighet sedan 1995. Så om inte ditt exempel var från innan 70-talet. För Sverige hade ju en lagstiftning även innan EU-direktivet. Men sen har EU också föreslagit att man ska stärka den här rättigheten. Att man till exempel också ska lättare få tag på profiler och statistik som är sammanställd på bas av. Det här kallades dataportabilitet i dataskyddsförordningen, men tyvärr var det många IT-företag som upplevde att standardisering av dataformat skulle döda innovation. Och det var många lagstiftare som inte ville döda innovation. Så den rättigheten har blivit väldigt mycket försvagad. Och det kan man be svenska regeringen, nämligen Morgan Johansson, ställa till rätta om man tror att standardisering av dataformat istället gynnar innovation, vilket till exempel Patrik tycker, tror jag. Så skicka gärna vykort till Morgan Johansson med den synpunkten. Bara för att replikera till det, så tycker jag inte att man ska reglera standardisering. Däremot leder standardisering till att konsumenter får större rättigheter att själv välja produkt. Har vi en mer fråga från publiken? Så... Ja, hej. Mitt namn är Jakob Dexe från Tankesmedjan Fores. Nu har visserligen panelen alldeles nyss diskuterat nästan det jag tänkte ställa för fråga. Här sitter jag förvitt. Hej. Man ska inte glömma bort i den här diskussionen att den information som vi pratar om trots allt är en ganska stor del av vår ekonomi, och den används för ganska mycket värdeskapande tjänster. Och konsumenter vill också väldigt ofta ha en större personifiering. Vi pratade om ICA som exempel. Fler vill ha liksom de tipsen på fler varor och så vidare. Så man ska väl också bära med sig när man diskuterar detta att reglerar vi information för hårt så kan man inte heller använda det för att utveckla tjänster på samma sätt. Och jag gissar att Amelia kommer ha någonting att säga om detta. Ja, jag blir lite förvånad därför att jag läste en studie från Pew Research Institute, eller Pew Research Center tror jag. De gör jättemånga enkätundersökningar, och de hade frågat då en ganska stor grupp amerikaner om de tyckte det var jättebra att de inte fick ha något privatliv om bara de får personifierad reklam.
Och en överväldigande majoritet av de här personerna som hade tillfrågats sa att de ville hellre ha privatliv än personifierad reklam. Och jag förstår inte vilka det är Fores har inhämtat information ifrån, om Fores har en annan uppfattning. För jag läste i morse en Ipsos-studie som hade samma resultat. Så det kan ju vara så att den här ökade medvetenheten i och för sig har förändrat läget de senaste åren. Men annars så ifrågasätter jag att det faktiskt är så som du påstår att det är, nämligen att människor föredrar att inte ha privatliv för att få personifierad reklam. Ja, det fattas också valmöjligheter. Nu betalar vi för tjänster med våra uppgifterna. Så vi betalar redan. Så, men det finns oftast ingen alternativtjänst var man kan betala kontant istället. Det måste inte vara dyrt, men kan, ja, och sen har personlig integritet. Det finns mest tjänster som finns på marknaden är mer baserat att man betalar med uppgifterna. Jag tror det är fel att det fattas ett brett spektrum av valmöjligheten för också folk som vill istället ha mer personlig integritet. Ja, det tycker jag att du ska få göra. Då ska vi se vart mikrofonen är. Det är såklart inte så att det handlar om antingen privatliv eller inget privatliv alls. Det handlar om att när man utformar de regler som styr hur personlig information får användas så ska man ha respekt dels för att konsumenter behöver bättre skydd än vad de kanske har idag. Men också att informationen måste kunna användas för att skapa tjänster och för att kunna komma konsumenterna till del också när det kommer till utveckling av tjänster. Det är alltså inte ett binärt förhållande, men man måste vara medveten om båda perspektiven när man diskuterar den här frågan och inte bara diskutera ett absolut skydd, vilket ett perspektiv som lyfts här. Ja, en annan problem är att man oftast fattas transparens hur man ska, hur företag eller myndighet ska användas personuppgifter. Och det är också viktigt att man ser när man måste välja vad betyder det, vad är konsekvenser. Och privacy policies som vi har idag är ja, oftast inte läsbar. Och det, i EU-regulation finns också försök att man regulerar att det måste vara ja, också användarvänlig. Att man till exempel har policy icons eller multi-layered policies, men jag tror det är också ett problem som vi har nu, att många ger sin samtycke, men är inte riktigt informerat vad det innebär och vad det är konsekvenser. Men visst är det bra att ha valmöjligheter, men det måste också vara bra transparens och olika alternativ. Jag ska, innan vi släpper in en till, vi har några frågor till här, det är jättebra, jättekul. Jag skulle bara vilja kommentera, då kanske det handlar lite grann om att vara medveten om vad man faktiskt lämnar ut. Att man får mera information om att okej, okay, nu vet jag inte exakt hur alla de här antagligen avtalsliknande sakerna man skriver på när man går med i Facebook. Det, man kan väl säkert läsa det finstilt, men det är kanske inte alla som gör det helt och hållet. Och att man är inte medveten om exakt vad informationen ska användas till. Och där, för där, det är ju där, det är ju det utgår ifrån. Alltså valfrihet bygger på vad man vet vad man ger sig in på. Får man ingen information har ju svårt att göra ett val, så att säga. Så det kan ju vara ett av problemställningarna. Vi tar nästa fråga. Ja, hej. Peter heter jag, är student. Jag tänker när ni säger att man ska som få folk att prata om de här grejerna för att man ska kunna göra som en förändring över det hela. Att när det var till exempel, om jag bara tar ett exempel med typ Facebook när det blev, och Instagram till exempel, när det blev vanligare att folk fick reda på att ja, men du äger till exempel inte bilderna som du lägger upp där och liknande. Men sen, och de slutade börja lägga upp bilder eller slutade prata om vissa saker på alla de här sociala medierna och sånt där. Men sedan gick det en tid och så började de prata om det där, alltså började använda dem igen på samma sätt. Och när man frågar dem om det där så är det som, ja men jag orkar inte bry mig, och så sedan pratar de inte något mer om det. Hur ska man kunna hålla folk engagerade till att göra en förändring om det är så att det tar sån tid för ändringen att ske, att de slutar bry sig? Jag har en teori om att det allmänna problemet med privatliv och säkerhet, IT-säkerhet, är inte riktigt samma sak, men de är överlappande.
Och jag har en teori om att det finns ett problem med hur man normalt sett tänker på säkerhet, vilket är att liksom en centraliseringstanke. Så Riksrevisionen släppte en rapport förra veckan som handlar om IT-säkerhet på myndigheter. De kom fram till att det var jättedåligt och vill därför ha en central myndighet på statlig nivå som på något sätt koordinerar alla andra myndigheter. Och det här är ganska vanligt att man flyttar problemet längre bort när man stöter på det som Simone pratar om, att kommunen vet inte hur de ska hantera privacy policies i molntjänster. Att så kan det ju vara, men är rätt metod att åtgärda det problemet då att flytta makten över privacy policies i molntjänster till Stockholm? Eller ska man snarare börja tänka på hur människor i Karlstad kan interagera mer direkt med sina beslutsfattare för att då få snabbare beslut? Och det här är liksom parallella processer som finns på olika håll. Och just nu så är det, så jag har pratat mig varm här för dataskyddsförordningen, men vem är det som egentligen har kontroll över det? Det är en massa fluffiga personer i Bryssel som är jättelångt till och med härifrån. Och man skulle behöva ha en bättre diskussion också om hur vi kan flytta de här besluten närmare medborgarna och kanske få medborgare själva också att tänka att de vill att besluten ska fattas nära dem. Då kan man också få snabbare liksom policypåverkan om man skulle råka engagera sig i rationaliteten bakom min tankegång. Och jag tror också du sa flytta besluten närmare, absolut, men också flytta diskussionen närmare så att man är medveten om vad som sker och vad som händer. Och därigenom också kunna göra kanske mera medvetna val i olika skeenden och olika tjänster och så vidare. Så att det är någonting som kanske vi från Ice och SC får ta till oss. Titta på Daniel här. I våra aktiviteter runt över året. Daniel? Mm. Daniel Westman heter jag. Jag knyter an lite till den här frågan vi hörde innan, för att jag tycker det är mycket kärnan i problemet att man, om man ger en enskilde makt, så har ju mycket den lagstiftning som vi har idag fungerat, att den enskilde får bestämma om den får ge sitt samtycke till att du behandlar personuppgifterna, och så är ju även den nya regleringen, ett samtycke, så är det ju i princip fritt fram och göra det mesta. Och sen har vi då kombinationen som du beskriver, okej, det finns långa avtal och du har så att säga antagligen gått med på många av de sakerna, och där har vi ett problem. Å andra sidan så tror jag nog faktiskt det är så att folk, det vet man ju när det är integritet, det finns ju inget begrepp som är så, folk har så olika uppfattning vad som är ett integritetsproblem och inte. Och det som en person uppfattar som ett integritetsproblem uppfattar inte någon annan som ett integritetsproblem. Och det är också en sak man måste hantera i det här. Det som jag funderar lite grann över liksom, det är det att kommer vi i framtiden kunna lita helt på den enskilde att den fullt ut kan lösa de här problemen genom att ge dem makt och säga, du, jag får bestämma över mina personuppgifter, men jag har också rätt att ge samtycke och då är allting okej, så att säga. Måste den här integritetsskyddslagstiftningen som vi har, måste den bli liksom mer paternalistisk, att man liksom staten går in och säger alltså, alldeles oavsett vad du har klickat okej, så är vissa saker inte okej ändå, så att säga. Eller ska man inte ta bort den här makten? För jag tror lite grann som Jakob sa innan, att det är klart att det finns mycket positiva användningar med det här också, som man inte liksom vill kasta ut barnen med badvattnet. Men frågan är hur långt man kommer med det här med tydlighet, transparens, samtycke. Löser man alla integritetsproblem då? Eller i den här världen där vi hela tiden måste klicka och acceptera saker, och kanske internet och things, våra saker accepterar saker automatiskt och liksom sådana där saker. Kommer vi någonsin att liksom, kommer vi kunna lösa integritetsproblemen här? Vad tror ni om det? Sen en kommentar till det Amelia sa också. Det är att, alltså, när det gäller med säkerhet och integritet, så är det klart att till exempel loggning och sådana här saker, det är ju sånt som också anses vara krav för att skydda den personliga integriteten. Att om du inte övervakar hur någon använder ett system, så att säga, hur anställda på en arbetsplats använder ett system, så är det någonting som du får Datainspektionen på dig för att du har dålig, så att säga, integritetsskydd och dålig säkerhet. Så det är inte så per automatik att allt som är inom citationstecken övervakning eller kontroll är dåligt för integriteten, utan det är en balans naturligtvis, och det är ofta olika personers integritet som kan stå mot varandra på ett liksom, det blir väl mycket mer komplicerat ofta. Tack, så vi får ta ett kort svar här, för vi har en sista fråga där, tror jag. Sen så tror jag att vi får lämna salen, för då, eller det ska vi inte alls göra, men vi får lämna scenen, för då har vi vår nya IT-minister som ska säga några ord, om inte jag missuppfattar det hela. Vi har faktiskt två frågor. Jag missade dig, sorry. Okej, då tar jag en kort här, och det är, vi får riktad profilerad reklam ifrån Big Data vad gäller konsumtion.
Men riskerar vi att få detsamma vad gäller politik, att politiska partier köper profilerad marknadsföring mot oss så att det blir ett demokratiproblem? Vi tar den sista frågan så får vi ta en samlad kommentar från er. Jag heter Börje Jolman. Jag sitter med i ISOC-SS styrelse och annars jobbar jag på Ericsson Research. Nåväl, min fråga är om det här med att göra konsumenten, ge den makt. Finns det några initiativ till det som att förenkla det här, liksom att kunna få någon VDN-märkning av sajter som man får liksom fem röda eller gröna prickar eller någonting liksom om hur privacy friendly de är. Man har ju sett det här environment friendly har gjort stor skillnad på Google och Facebook och datacenters. Vi hade TCO-märkning av bildskärmar och sånt. Jag tror sådana saker kan göra stor skillnad. Min fråga är helt enkelt, känner någon till några sådana initiativ i världen? En väldigt kort kommentar. Ni får en minut. Ni hade några frågor här. Ni får en minut var på er så ska vi överlämna. Inte alls? Okej. Okay. Då får vi avrunda det hela och ta med oss frågorna till något framtida ISOC-SE-event som vi kommer att ordna, eller hur? Jag vänder mig till min styrelse. Tack så jättemycket panelen. Tack så jättemycket publiken.